välkomna till tutorialen som heter Grabby. Ni ska... Steg 1 är att ta reda på vilket håll ni skruvar åt. Antingen åt vänster eller åt höger. Det här kan man kolla genom att när man hoppar studsmatta, det hållet man skruvar bäst åt, det är det hållet som ni kommer köra åt, eller den handen som ni kommer använda. Så efter ni har kollat av det, antingen vänster eller höger, så sätter ni den handen. Så för mig så är det vänster, så jag sätter den vänstra handen typ snett bakom min vänstra fot här borta någonstans. Ja, som ni ser, nej, det är inte helt snett. Där var den, där var snett bakom. Och det enda jag tänker på är att jag kickar över med min vänster ben som en halv måne, en halv cirkel, och försöker komma upp på den. Såg ni den? Vi kommer att köra den igen, fast nu kommer vi göra den till grabby. Så, vänster fot kickar över. Jag, mitt i luften, försöker ta tag i högra foten. Kolla in det här nu. Wow! Såg ni den? Ja, det här heter ju också macaco, eller valdes, eller monkey flip i vissa sammanhang också. Men, oh shit! Oj. Okej, skitsamma. Vi kör här då. Tänk på, vänster hand sätts i. Jag kollar över, eller jag går över, kollar lite snett. Vänster fot kickar, höger fot tar tag. Och jag kör. Fuff. Yeah. Vi kör en gång till. För att kunna se om det här funkar bra. Igen då. Ja. Tänk på det. Vänster hand, jag kollar snett över axel. Jag försöker köra. Oh, shit. Det gick bra. Ja, det där var det. Nej, okej, vi kör en gång till tydligen. Så tänk på att försöka få kraft med er. Hoppa ordentligt. Kicka, ta tag. Och 3, 2, 1. Fett med swag. Ha det bra, vi ses.